Är det lite pyspunka på GNF? Det är inte bara pyspunka, det, det är tufft på börsen. Tågar på neråt. Mm, det gör det. Jag höll det... på att säga att den tuffar på, men det gör den inte. Det är 6 september när vi spelar in fredag och eh, börsen har varit ner hela den här veckan. Och inte bara på liksom, när vi möter fredag till fredag utan den har ju varit ner varenda dag den här veckan. Jag sitter och tittar på den breda Stockholmsbörsen inklusive utdelningar, alltså OMXSGI. Mm. Minus 3,32% den här veckan. Mm. Men jag, jag vill ändå säga att det är för när du eh, berättade det här för mig idag så var jag såhär va? Jag har inte, liksom, du har kan... inte reagerat? Nej. Nej men ibland, och det är bra, man mm. kanske ibland behöver sticka i huvudet i sanden när, när det liksom inte känns fantastiskt. Eh, och ibland också zooma ut perspektivet lite grann för när vi tittar på hur det ser ut i år. Så börsen är upp, om vi tar då breda börsen. Jag pratade ju om OMXS30 här i början, du pratade om breda ja. fast med återinvesterade utdelningar. Eh, och, och då gör jag samma nu och då är den ju upp 9,6 i år. Och det är ju, Ganska bra. Där, där hade man ju kunnat tänka sig att stänga och liksom vara nöjd för året. så Helt tokigt är det faktiskt inte. Men, det Men vet är... du vad det är som liksom, vilka bolag det är som tynger framförallt OMXS30 den här veckan? Ja, det är alltid de stora drakarna som väger tyngst. Jag, tittar på, jag har en sån här heatmap där jag tittar på eh, hur... Ja, där kan man ju kolla både på, så här, på omsättning och på börsvärde och sådär. Men många index är ju på, på börsvärde och då ser man ju såklart att det är, när de stora drakarna går ner så och det kan ju vara Astra eller Atlas Copco, Investor, eh, då, då tynger det ju rejält. Men var det inte du också som hade tittat lite på bankerna som bara så här gått sådär på sista tiden? Ja men det var ju förra månadshandeln så kunde vi ju se att det fanns storbanker med på bland de mest köpta aktierna och då frågade vi ju bara ute i vårt team så här, varför vill man köpa storbanker? De liksom har gått lite knackigt så här kursutvecklingsmässigt när, när börsen ändå har gått bra i år. Vi, vi landade vid någonstans här att amen, det kanske är det här att det är en ganska liksom stabil affär, rörliga kunder eh, som egentligen borde flytta runt nu när räntan är på väg ner och man har en jättebra Eh, möjlighet att eh, pruta på sina bolån och sådär. Men, men att folk är lite tröga. Nej, de är inte tröga, de är trög-rörliga. De är mm. tröga i sin, i, i sin rörelse äh, eh, men, men briljanta annars såklart. Eh, Tänkte eh, det. Även <laughs> fast vi älskar det här jättemycket, det vi håller på med, och bank och finans och sådär. Det är ju ändå en låg intresse. Eh, bransch mm, på något sätt. Ja. Även fast vi har två miljoner kunder nu och det är många som, som värderar sparande så är det kanske inte det som är top of mind för alla hela tiden. Men det är ju ändå även de här, jag håller med om att det kanske är kategoriseras som tråkaktier eller gubbaktier. Mm. Men du såg ju ändå det när du, vi hade det här börsfallet och du tittar på vilka aktier som var mest köpta. Då mm. var det ju Swedbank mm. uppe i toppen. Och Swedbank och Handelsbanken är ju nästan alltid ja. uppe på någon av mest köpta. Listor. Men jag tror att det är det här med direktavkastning att de delar ut mycket pengar och det, det kanske kommer som en del av den här stabiliteten. Då. De, ja men, de har en ganska trygg intjäning då och eh, delar ut mycket av de här pengarna så att då kan du få liksom 5, 6, 7, 8 i direktavkastning. Det är många som gillar det. Ja plus att de kanske ändå får kategorisera som relativt stabila aktier i förhållande till många andra volatila aktier. Verkligen. Alltså bara Nvidia, vi pratar om det ofta, men har ju haft också kraftiga fall här i veckan, mm. ner 10 procent. Men du säger ju ändå här att, att du liksom inte har upplevt det här riktigt under veckan. Nej. Tycker du det, det brukar vara så när börsen svajar så här? Att får få ett strutsperspektiv liksom då eller mentalitet? Eller är det bara en slump den här veckan att du inte har tänkt på det så mycket? Nej, alltså helt ärligt så känner jag nog att jag har lite svårt att relatera till de som tycker att det är väldigt jobbigt när börsen går neråt. Mm. Jag känner ju ofta tvärtom att jag blir väldigt stressad när börsen går väldigt mycket uppåt. Mm. För att man känner att så, okay, någon gång kommer komma en sättning här. Så jag tycker ju ofta att det känns ganska sunt. Och så, det är väl bra med lite nedgångar då och då. Vi kan inte bara tuffa på uppåt. Eh, och att man kanske avvaktar lite, alltså att själva marknaden avvaktar lite för att få eh, en bättre liksom, vy av vad som kommer hända härnäst. Mm. Så jag tycker inte alls att det är jobbigt att gå in att, och se röda siffror. Men det kanske också är för att jag har en sån strategi som jag delkänner mig ganska trygg i och att jag känner att jag ganska bra koll på läget. Mm. Alltså du vet, jag vet ungefär vad det är som händer. Vilket är väldigt privilegierat eh, i det jobbet vi har. Känner du att du blir stressad när börsen går ner? Ja. Är det så? Jag tycker att det är jobbigt med röda siffror för att eh, det är mycket roligare när saker och ting går upp. Sen rent rationellt så, så vet jag ju att Ja men vi, vi är relativt unga. Du är ung, jag är relativt ung. <laughs> <laughs> och, och då vet man att det är många år kvar att köpa aktier innan det är dags för mig att börja sälja dem. Förhoppningsvis. Och då, då kan man ju tänka sådär att det är väldigt skönt när det är röda siffror för att eh, det kan vara väldigt värdeskapande över tid. Men jag tycker ändå att det är jobbigt. Det är tufft och jag tycker särskilt om man har ganska nya innehav i portföljen. Eh, så då har man ett, ett relativt nytt innehav som man inte har hunnit bygga upp så, så mycket liksom avkastning på mm. under liksom lång tid Och så är det någon, investerat i någonting som man tror på Jag har ett sånt här specifikt nu, jag kan inte berätta om det Men, men jag har en sån specifik mm. Som jag inte har haft jättelänge i min, i min portfölj Och som har gått ner ganska mycket, kanske 30-40% nu eller sånt där Och då, då börjar man tvila på sig själv Ja Och börjar känna såhär, har jag, har jag tänkt fel här? Har jag liksom gjort fel analys och, och sådär? Och, och det har ju troligtvis, troligtvis har ju det, i det, det kortsiktiga, men långsiktigt ingen aning. Och, och då pratade jag med en kollega här om häromdagen som, som också har det innehavet, så bara vad är det som händer med det här egentligen? Och så, så sa han så här, ja men det är ju det här, och, så, så jag har köpt mer. Och då kände jag lite liksom, trygghet i det. Mm. Att här är någon som har ägt det här lite längre och, och, och gav mig liksom lite trygghet. Sen fattar man ju sina egna beslut hela tiden. Men min uppmaning här är att prata med folk. Mm. Känns det jobbigt i portföljen? Det är någonting som du funderar över? Prata med människor runt omkring. Och gärna de som du känner är lite mer erfarna än dig själv. Ja men precis. Och för jag, jag tror nog ändå, även om jag, jag är trygg med min strategi, jag vet liksom hyfsat vad jag håller på med och så och har gjort det väldigt länge. I takt med att man, liksom åren går så, man kommer ju på nya idéer, lär sig nya saker och sådär. Och jag har ju lärt känna mig själv på det sättet i att, ja men ändå in och fundera mycket på portföljen så här, har jag gjort rätt här, kan jag skruva lite hit, kan jag göra lite där. Även fast jag vet att det borde bara som liksom, logga ut och tänka på något annat. Men det är också en del av det som jag tycker är kul. Ja men verkligen. Men jag kan ändå relatera till det där att man har vissa surdegar mm. i perioder. Och där har jag också ett, ett innehav just nu som är ner typ 30-40% som tidigare har varit min stora kassa. Mm, cool, liksom. okay. Som alltid har liksom gett mig någonting när allting annat har gått ner. Mm. Och Det säger ju ändå sig själv att det kanske är ett sånt kontracykliskt bolag. Mm. Sen är det kanske, jag är kanske lite för fattig för att, <laughs> för att bry mig. Summorna är för små för ja, att jag ska jag känna tror att det är... jag, jag, jag upplever nog att den här liksom chansen har varit med allt. Tror jag. Ja. Eh, så, och jag tänker att det är nog en del av där man är så det kommer alltid vara med på något sätt. Och det är skillnad på, för jag har ju andra innehav som jag har haft liksom, typ så jag började med aktier, och skulle de gå ner lika mycket så skulle jag vara mycket mer trygg. För då vet jag såhär, nej men det, det påverkar mig inte. Men de ett... skulle fortfarande förmodligen ligga på plus. Ja antagligen. Eller så, och även om de inte skulle det så skulle jag nog ändå känna mig så trygg med det här innehavet. Medan något innehav som jag har köpt för första Första gången i år fortfarande är i någon form av utvärderingsfas. Det handlar ju om att lära känna sig själv på det sättet i att jag kan nog vara ganska snabb in och investera i någonting nytt som jag blir lite kär i. Och sen så, så går det en period där man då fortfarande lär känna, man dejtar liksom och så här, funkar det här, funkar det inte? Den av den ditar dina aktier. Ja men det är lite så och sen kommer det då någonting som är jobbigt och så blir man så här fan ska jag hantera det här då? Jag kanske inte skulle vara tillsammans med, med den här aktien och, för man ska aldrig gifta sig med en aktie. Nej men däremot, alltså konflikter gör ju ofta en starkare relation. Ja men det gör kanske det, så att tar man sig igenom det här, för det var någon dag här som jag tänkte så här nu river jag det här nu tar de 30 procenten och bara hej då och så gör han annat med det. Sen har jag inte gjort det utan jag har en strategi, jag har köpt det här i år, jag tror inte att det här ska maxas ut det här året utan det är på lång sikt så låt det vara. Men du gav mig verkligen en insikt där Philip, för jag har inte tänkt på det just det här med att man faktiskt börjar tvivla jättemycket på om man har gjort rätt analys när man har köpt in sig. Men där kan jag väl ändå skicka med det här i att det är ju väldigt svårt att tajma när man har hittat ett bolag exakt när man ska gå in. Verkligen. Och jag försöker verkligen påminna mig själv om att så här okej okay, jag missade kanske tajmingen med någon månad eller kanske till och med ett år. Mm. Men jag tror ju på det här långsiktigt annars hade vi inte gått in i det för det är ofta så vi handlar. Vi har ju också vissa handelsregler att Exakt. förhålla oss till så vi har ju väldigt svårt att göra de här korta tradesen. Vi får, mm. vi får inte göra korta trades. Bara eh, om vilket, vi förlorar ja. pengar. Bara om vi förlorar pengar. Mm. Du kan sälja det där. Ja, ja det kan man. Mm. Men månadsregeln betyder att man får inte sälja något med vinst eh, inom en månad. Precis, så, så sådana får man inte ligga i. Eh, mm, eller ja, man får inte realisera dem. Men det var, det var intressant, jag har inte riktigt tänkt på det så men där satte du ändå lite huvudet på spiken. Ja och det är lätt sådär att jag känner i alla fall att jag grubblar och funderar mest på det som är mm, alltså det nyaste i portföljen. Det är kanske är så det ska vara naturligt också men jag försöker utmana mig själv också att ge liksom hela portföljen samma tanke Eh, utrymme för att även det som man har haft länge behöver man ju också ibland utvärdera och fundera på hur, hur står det till där egentligen och så. Men kan vi inte prata lite om det? Mm. För jag blev lite taggad på det mm. nu. I när man egentligen ska inse att så här, okej okay, min analys var faktiskt fel mm. med det här bolaget eller det har ändrats någonting väldigt kraftigt i bolaget under tiden man har ägt det. Mm. När ska man sälja? Det är verkligen den absolut svåraste är... frågan som investerare tycker jag. Ja det är väldigt svårt. Ja men dra av plåstret mm. eller ska man dra av plåstret? Mm är väl den svåraste frågan? Ja det är det verkligen och jag tänker skulle det hända något så här superdrastiskt att det kommer in en, en ny VD som man tycker att eh, den här personen har ju sett kört bolag i botten tidigare. Det tycker du är drastiskt? Ja. Det jag det tänkte på. mer så att det kommer upp någon konkurrent som liksom fullständigt springer om eller Ja det skulle kunna vara också, men jag tänker Reform. Det, Ja men sådana grejer tänker jag ta lite mer tid Medan det finns nyhetsdrivna saker som liksom, en ny ledning eller än, ja, vi kan ju ta Volvo Cars den här veckan som ju har förändrat sitt ja, långsiktiga mål. De var ju ganska mm. ambitiösa i att de skulle ha 100 elektriska bilar vad, vid 2030. Försäljningen måste det vara då. Och, och det har de ju nu dämpat ner lite grann då. Vet du hur mycket de har dämpat ner det? Jag tror att det skulle vara mellan 90 och 100 istället. Så att jag tror att de har dämpat lite grann och mer pratar liksom Hybrid då. Mm. Och är det så att eh, man har investerat i det här bolaget eh, 100% av den tidigare ambitionen mm. så ja, då kanske man funderar nu på hur ska jag hantera det då. Men, men sen tycker jag inte att man ska investera heller på en parameter utan man ska investera på flera parametrar. Och händer det då någonting drastiskt så ja det är nog sällan en klok idé att bara rycka plåster direkt utan man får nog låta det landa lite Ja grann. men det tror jag också att man ska få, att försöka ge det lite tid. Mm. Men jag tycker ju ändå att det kan vara så om ett bolag som bara fortsätter underpostera, och underprestera, och underpostera, underpostera mm. hur länge man faktiskt ska vänta innan man säger okej okay, jag ska göra det här eller inte. Mm. Men det är så himla svårt för att ja, man verkligen. vet ju liksom aldrig när betalningen kommer. Det kan ju vara, du kan ju ha liksom investerat i en aktie som du har någon tro om på liksom fem-tio år och sen så är det jättetufft i liksom de fyra första men sen så smäller det år fem så det, det där är jättesvårt ju. Men när jag var ny investerare då var jag mycket mer liksom på jakt efter spännande bolag. Mm. Och där kan jag ändå säga, säga att jag liksom efter typ så här. två, tre år i vissa bolag har känt så här, här gjorde jag massivt fel och mm. bara okej okay, jag bröstar det och så säljer jag och mm. så gör jag om. Men det, det tror inte jag är eh, tokigt för att det finns ju, här finns det lite olika skolor tror jag. Vissa behåller ju sådana här surdegar som en liksom evig påminnelse om eh, de misstagen man har gjort. Jag tillhör ju inte den kategorin. Jag tycker att det är mycket skönare att städa ute på ny kula. Eh, precis det som du beskrev. Eh, och Det kan ju vara både klokt och oklokt men allting handlar ju typ om att det är din portfölj, du bestämmer, det är dina regler, du ska leva med den här varje dag och då ska du göra det som känns bra för dig. Och, och Jag tror att man ifrågasätter sig själv så himla mycket mer när det är lite motigt. Och Nu är börsen ju fantastiskt i år så att vi är ingenting att vara ledsna för när man blickar ut men ändå är man ju här och Nu Nu var det jobbigt i augusti, brant nedgång sen återhämtade vi oss eh, helt okej okay. nästan tillbaka tror jag Pilsbugga. och nu är det ner igen. Ja men precis. En annan kollega som jag eh, hänger ut nu, Det var många kollegor du har. Ja, vi har ju nästan 700 stycken mm. så det finns många att prata med. Så någon av alla de här 700 personerna sa till mig igår att Nej, jag ska nog ge upp aktierna och bara köra fonder. Nej, och, och då tänker jag att det är lite som att ge upp på sig själv. Mm. Någonstans när man väljer aktier själv istället för att eh, köpa typ en indexfond eller ge över pengarna till en förvaltare eh, så handlar det lite om någonstans eh, en, att man inte riktigt tror på sin egen förmåga. Och då kan man ju såklart titta på vad gör eller att man inte har intresse såklart. Och då kan man titta på statistik som säger att det är jättesvårt att slå börsen över tid och ja, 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 vi, det där kan vi. Men ändå ser vi ju ganska många som sitter här och tycker att Nej, men ja det här grejer jag. Och jag tycker man ska be bejaka den, det självförtroendet. För att det är ju också kul att utmana sig själv och utmana börsen och försöka skapa en överavkastning. Lyckas man sen inte och känner att Nej men det här, jag tyckte inte det var roligt Nej men gör no någonting annat då Men om man kommer fram till det nu när det har gått lite kämpigt eh, mm. Då är det liksom för kortsiktigt Så jag försökte övertala den här personen att dela din sorg och det, det kämpiga här Så liksom hjälps vi åt och skapa mod oh, ja. Terapi, så här, så ja. sen går vi vidare Ja men man behöver börsterapia ibland Men jag kan ändå tycka att det är ganska stort av en att vara såhär Nej alltså jag var inte så bra nej. på det här liksom. Jag skiftar från aktier till fonder, mm. eh, kan jag tycka. Det är helt okej. Jag tycker man gör upp på sig själv men det är, det är helt okej att göra det också. Du tycker att liksom glädjen i livet försvinner då. <laughs> ja, men så det säger mer om mitt intresse <laughs> kanske än det rationella. <laughs> mm. Men, men du, vi har andra glädjeämnen i veckan ju. Ja, jag mm. skulle du precis säga vi går från börsfrossa till en het finanspolitik. Ja, shoot! Fin övergång. Eh, nej men den här veckan så har ju regeringen börjat presentera en massa budgetnyheter mm för höstbudgeten som presenteras i sin helhet om två veckor. Till vår stora glädje eh, så går de ju nu vidare med det här förslaget om att göra det skattefritt på ISK och kapitalförsäkring. Vad vi trodde var upp till 300 000 kronor, men nu ja. väljer de ju att göra det i en så kallad tvåstegsraket där man börjar med 150 000 kronor nu vid årsskiftet, skattefritt då, och sen höjer till 300 000 eh, vid eh, nästa årsskifte, alltså mm. 2026. Så det har hänt och vi har varit ute och försökt kommunicera det här och i samband med det har vi fått en hel drös olika reaktioner. Mm. Och det tycker jag ändå är lite intressant för det som händer nu är ju någonstans här, för de som har ganska lite pengar, ingen skatt alls. För de som har lite mer pengar får också del av den här skattelättnaden men ja. det är ju såklart, ju mer pengar man har desto mindre, mindre påverkan. påverkan har mm. Eh, så den absolut eh, högsta skattelättnaden man kan få givet 2024 års skattesats är alltså 1629 kronor. Ja det, är ju, det beror ju alltid på så här, hur man har satt in och tagit ut och, ja, men, precis. Men, men i en förenklad sida att du har samma sparbelopp under hela året mm. eh, och du har över 150 000 kronor så är det aldrig mer än 1629 kronor som då motsvarar 1,086% av ditt kapital. Ja du eh... Sa ju att eh, du i alla fall tyckte det här var bra och då kan man ju implicit eh, tänka menar du då att jag tycker att det här är dåligt? Eh, och det ska vi ta reda på nu. Nej jag tycker inte att det här är dåligt, jag tycker att det är toppen att skapa incitament för att spara. Ja, det gillar jag. Och jag tror jag förut i den här podden har jag pratat om, eh, om man ska så, gå så långt där man ska börja ställa eh, det här i relation till liksom, lån, så tycker jag att det är bättre att eh, skapa incitament för att spara än att låna. Sen kan någon sitta där hemma nu och tänka så här, Men, hur skulle det gå om man tar bort ränteavdragen på bolån? Nej, ja, det är klart. Det, nu sitter vi där vi sitter med det eh, så, så det skulle vara jättetufft att bara liksom rycka undan det. Men allt annat lika på något sätt om man skulle få börja på ett vitt papper eh, så, så, så skulle jag tycka att det är, det är bättre att uppmuntra, spara än att låna. Jag blir besviken ändå att de kör 150. Oj, värdeord, är besviken. Ja, värdeord. Mm. Att det, ja, men, det är så mycket kring det här som liksom har krånglats till. Hela liksom hur man beräknar skatten på ISK och KF, krångligt. Och att då kommer fram ett förslag som säger så här, vet ni vad? Det är skattefritt att spara eh, i, på ISK kapitalförsäkring upp till 150 000, sen ska det bli 300 enkelt. Så det, det är ett rent och enkelt förslag. Och jag gillar ju att det handlar om här att få folk att komma igång. Och för jag, om jag går till mig själv, känner jag här... kommer det här förslaget att få mig att spara mer eller mindre? Äh, Ingetdera. Jag kommer tuffa på som där. Men om man sitter där hemma och känner att nej men jag har inte kommit igång än så kanske det här ger en liten extra knuff. Nu när det också har varit snack om i många år att nu blir det dyrare att spara för att den här statslåneräntan som vi pratar om den har ju gått upp och gått upp och gått upp. Och det ska man också ha koll på för ISK-skatten är ju olika varje år eftersom att den baseras på statslåneräntan. Exakt så! Och nu är den ju, till skillnad från förra året då så är den ju, ja till idag då så eh, jag tror jag att den är ner 26% procent eller nåt sånt där. Mm, väntas då alltså bli lägre nästa år? Exakt, oavsett sådana här nya förslag eller inte. Så jag tycker politikerna faktiskt har misslyckats eh, alltså brett då, eh, i eh, alla som har fått vara med och bestämma oavsett på vilken sida man står i den här politiska linjen att det har, liksom, det har till lite för mycket. Och jag Menar att du nu... från början hur man bestämde? Ja eh... men dels, dels från början i när man, liksom, när man gör den här setupen sen är det alltid så här med kommer bättre förslag då och det, det har jag inte så att jag får vi ge lagom kritik. Men sen det här i med tidigare regering då som la på skatten för att man tyckte att det var för låg skatt. Man hittade på en modell och sen insåg man när det var lågräntemiljö att nej det här var ju, det blev ju för lite så nu måste vi addera på. Krångligt. krångligt. Då, dumt. Och sen kommer nya regeringen då så här. och istället för att liksom rulla tillbaka det där då så hittar de på ytterligare någon liksom variant här. Krångligt. Och, ja, krångligt. Så att jag, nej, lite underbetyg tycker jag. Men i grunden väldigt positivt att vi ska stärka sparandet i Sverige. Verkligen. Och jag är helt med dig på det där för att en sak till som vi har pratat om är det här med att de delar upp det och först kör mm. 150 000. Sen nästa år ska det vara 300 000. Exakt. Vilket betyder att vi bankaktörer ska ju då gå ut och predika om 150 000 mm. och sen bara nej nu är det, nu är det 300 000. 000. Det hade varit mycket lättare om man bara kunde köra 300 000 kronor direkt. Och jag har fortfarande lite svårt att förstå varför man gör den här liksom tvåstegsraketen. Det måste ju vara en finansieringsfråga. Ja men alltså att att de det var att de behövde roboten. ha lite. Men jag tittar ändå på det och det här ger alltså regeringen en minskad skatteintäkt om cirka 7 miljarder per mm. år när vi är uppe i 300 000 kronor. Mm. Ehm, och det är ju liksom det är ju jättemycket pengar men förhållandevis inte jättemycket pengar. Jag tänker att de där 4 miljarderna som det kommer bli nästa år måste de ju kunna fiska in från någonstans bara för att kunna göra det här så mycket enklare. Ja man, man får ju hoppas det. Och det här tycker jag är spännande då med när man lyssnar också på vad olika personer tycker om mm. det här. Eh, och jag som hänger mycket på Twitter eller X då eh, så tycker jag att det är många som aktieintresserade som, det var lite blandat. Jag tycker inte det har varit som liksom, Shohei för det här utan det, det finns... Jag fick ändå typ 400 likes på Twitter. Ja, ja men det är många som tycker tjohej eh, men, men jag tycker också att många lyfter fram eh, men, argument som att nej men det är viktigare att sänka skatten på mm. arbete än på kapital. Det gör de ju också i försälj. och för sig. Ja, ja men det gör de ju också så att man, man kan ju göra två saker men då kanske hade kunnat sänka ännu mm. mer på arbete Eh, och, och pensionerna som de också ska kompensera för då, än eh, på kapital och någon Det annan. Vänta får jag flika in, ja. håll din tanke. Mm. Eh, för att det är ju ändå intressant för nu gör de ju det här med att de både eh, höjer jobbskatteavdraget, alltså yeah. sänker skatten för arbete och på sparande. Och kan inte det vara för att de fortfarande är lite försiktiga med så här inflationsmässigt? Om vi ger dem mm. för mycket pengar kanske de behöver spendera för mycket. Men om vi gör så här så kanske de sparar en del och spenderar ah, okay. en del. Mm. Bra tanke, mm. för det skulle annars, skulle de inte gjort de här liksom samtida, det är ju ett jättebett från dem att det här kommer få folk att spara mer. Inte spara mer, utan att fler ska spara. Ja, just det. Att fler ska spara. Och det får vi ju hoppas. Eh, det, det hoppas vi både för eh, att vi anställde och aktieägare på Avanza men också som liksom sparpredikare. Eh, eh, men med det återstår jag ändå att se och det ska bli spännande i eh, liksom hindsight här sen eh, om några år eller vad man nu kan göra undersökningar på det här och fråga svenska folket var det så att du kom igång och sparade eller sparade mer för den delen? För det, det att spara mer borde ju påverka också. Eh, får du sänkt jobbskattadrag mer pengar i plånboken mm. och höjer ditt sparande på ISK så kommer det ju också hjälpa till att inte driva på inflationen för att man inte är ute och konsumerar helt enkelt. Men eh, jag tror ju det här för att man pratar ju ofta om de här minskade skatteintäkterna mm. att man inte liksom riktigt kan sätta det så här för jag tror ju att om fler börjar investera så är det ju någon form av finansiering till bolag som gör att bolagen i sig blir större så alltså det finns en viss tillväxt. Alltså mm. det är ju inte liksom en begränsad kaka, kakan växer. Så är det Att vi får mer skatteintäkter på det sättet istället och att det läggs kanske mer på företagen på individen. Ja, och det är väl alltid som man behöver tänka kanske med politik och skatter inte minst. Att eh, det är svårt att bara titta på ett, ett liksom, relationen. Någonting, ja, bara för att eh, som du är inne på att det blir mindre pengar där och då i just den reformen eller förslaget mm. till skattekassan så blir det mer i nästa då istället. Så att det blir, det skapar ju en sån effekt kanske. Det som kommer hända här nu är ju att eh, lite bra jämställdhetsgrejer. För det kommer förmodligen vara så att man kanske börjar skatteplanera eller optimera lite inom familjen. Att så här, nu kan ju ja, inte, nu kan ju inte jag ha alla pengar för då blir ju inte skatte utan då delar man upp det mellan sig själv och sin partner, mm. jättebra. Mm. Men nackdelen med det här är ju att man riskerar att börja barnspara i barnets egna namn för att få en skattelättnad på 1600 kronor per år. Vet vi ens alltså hur det kommer fungera? Alltså inte med säkerhet, för de har ju inte släppt eh, den senaste liksom, eller lagrådet. Alltså jag kan inte politik känner jag nu. Men... Det bästa tycker jag är att man kör kapitalförsäkring mm. med barnets som Precis. Det är toppen. Men då blir det skattefritt. Kapitalförsäkring jo. Ja. Jo men om du redan har. Jaha du menar så. Ja ja mm. precis. Du kanske har täckt upp din 300 000 på en gång redan. Exakt. Just det. Så bra poäng. Ja. Mm. Men vi återkommer till den mm. frågan för jag ska gräva i exakt vad det är som gäller. Och, um, det är Ifs and, ifs and mm. Det har kommit andra förslag i veckan, inte riktigt eller jag om det är den här veckan men jag läste om det den här veckan på Småspararguiden De berättade om att det var en arbetsgrupp inom Socialdemokraterna som hade tagit fram en förslag för privat pensionssparande och det handlade egentligen om att man skulle kunna öppna upp premiepensionen, alltså det här fondtorget där vi har möjlighet att, att placera en del av den allmänna pensionen. Och att man skulle kunna öppna upp det här då eh, för, för privatpersoner att kunna eh, stoppa in eh, ja, men egna pengar som inte kommer från den allmänna pensionen och eh, löneväxla. Det, det, det är några krokar här ändå. Mm, jag tänkte det. Eh, löneväxling fungerar ju eh, som så att man, man avsäger sig en del av sin eh, lön och sen så får man in det på sin tjänstepension istället och eh, med det så låser man in det till liksom, tidigast 55 eh, för det är då som man kan börja ta ut sin tjänstepension eh, och för det här blir man ofta kompenserad lite för att eh, arbetsgivaren betalar lite mindre skatt i det än på lön och så så att, ja, det finns lite vinning i det. Men de som kan löneväxla är ju bara de som ligger över en viss brytpunkt. Exakt, så, så det bygger på att man betalar statlig inkomstskatt. För gör man inte det och löneväxlar eh, tidigare, alltså eller ja, för eh, lönebelopp under den statliga inkomstskattegränsen, eh, då kommer man liksom att förlora en massa andra fördelar som man ju får med... Under eh, insättningar till den allmänna pensionen precis. och din SGI blir mindre och Exakt. allt vad det nu är. Och Det här innebär ju då att det blir ett höginkomsttagarförslag. Och det kändes ju lite udda från Socialdemokraterna tyckte jag spontant. Och Småspargaren frågade den här Niklas Karlsson då från Socialdemokraterna så här att det låter som att ni föreslår att folk med högre lön ska komma åt ett billigare och effektivare alternativ till löneväxling genom att öppna upp premiepensionssystemet och då svarar han så här. Så har vi inte valt att formulera det, men det är vad det handlar om. Ja, och, och där då till skillnad från det här andra förslaget som vi berättade om tidigare så, så kommer det här ju då gynna med, med högre inkomst och då kan man fundera på är det vettigt eller inte? Det får man ha sin egen liksom, åsikt om. Men, och här ska vi säga att vi är jäviga här eller det är en intressekonflikten vi sitter på Avanza för att Avanza erbjuder ju löneväxling till tjänstepensionskunder. Så att, skulle det här eh, förslaget eh, någon, någon gång liksom gå igenom så innebär ju det att eh, då skulle personer då med höga löner kunna löneväxla in i ett fondtorg som är kraftigt rabatterat och Det skulle såklart slå på fondbolagen. Vi är också ett fondbolag för att vara transparenta med det. och Det är väl det som kanske gör att Socialdemokraterna liksom mm. gillar det här. och Jag tror också även Småspararguiden, när jag läste den här artikeln verkar också vara positiva till det av den anledningen. då så... att det blir lite alltså, de här stora finansaktörerna som vi ja. inte får lika mycket makt. Ja, men precis. Att helt plötsligt då så, så kommer det in pengar på ett fondtorg som ju nu är, håller på att handlas upp. Eh, det ska väl fortsätta vara kraftiga rabatter om, om jag förstår det rätt. Och, eh, ja, men det är väldigt, eh, det kommer förändras på många sätt från hur det ser ut idag när det har varit ett liksom, anslutningssystem eh, till att eh, det är några få utvalda av fondtorgsnämnden som eh, får möjlighet att ha sina fonder där. Eh, och eh, det är ingen chocker då men, men givet att vi är jävar också då så tycker ju vi att det är bättre med en fri marknad här helt mm. enkelt. Men, men jag tycker ändå, alltså om man får vara jävig och ändå säga att man ser lite fördelar med det här. Mm. Dels är det ju det här fondtorget ganska liksom, eh, utplockat höll jag på att säga men det är ju seriösa aktörer med låga avgifter, mm. bra. Eh, men också att det är ju även om vi har det så bra att vi får ha vår tjänstepension på Avanza och vi får placera den hur vi vill. Mm. Så alla som har kollektivavtal får ju eh, inte placera sin tjänstepension som de vill. Nej, det, det kan vara lite olika där eh, beroende på vilken lösning man har. Ofta har man ett fonder kanske för en del som man kan placera och sådär. Mm. Ja, men jag tänker ändå att det kanske för många blir att man får välja lite mer själv. Ja exakt, men, men, och då kommer man ändå tillbaka till det här. om man ska göra en sån här stor förändring. Eh, borde man inte då göra den så att den är tillgänglig för liksom väldigt många fler? Mm. Eh, istället för att det, liksom, att det ska vara då för, jag tycker liksom löneväxlings Eh, funktionen, ja, men jag förstår att den, den funkar som den gör eh, och har man en hög lön så kanske det finns liksom goda skäl till att kunna löneväxa för man behöver inte alla pengar idag, man kan spara en del för framtiden. Men ska man öppna upp ett ett sånt här system som ändå är för alla på något sätt så, tycker jag, så, så känns det lite udda att man skulle göra det bara för en viss grupp. Mm. Då tycker jag i så fall att man skulle behöva hitta någon form av reform som, som gjorde det möjligt för, för, för alla att kunna ta del av ett sånt här fondtorg än att det ska vara liksom för eh, exklusivt för några. Mm. Eh, så kan jag känna. En grej hade ju kunnat vara om man kunde betala in till den här premiepensionen oavsett. Ja, ja, att det inte var en lön, att man gjorde ja. beskattade pengar. Men det är väl det som är poängen ja, här att man ska liksom slippa det. Då kan man ju egentligen gärna bara spara privat. Ja, men jag tänker ja. det. Då skulle det i för sig då vara att man kommer åt det här rabatterade fondtorget, att det skulle kunna vara en fördel. Mm. Eh, men eh, ja, jag vet inte. Det kanske skulle vara toppen för dynamiken på pensionsmarknaden. Men... Men, men, men liksom, motiverar de på något sätt varför de tycker det här? Som sagt, det är lite out of character för Socialdemokraterna kanske? Rubriken liksom till det här förslaget är samhällsgemenskap genom ökad rättvisa och respekt för de som bär upp samhället. Och där eh, hade de då skrivit vidare att en pension att kunna leva på och där föreslog de då flera åtgärder där det här var en av de här tre att öppna upp det här systemet och mm. för Men det fanns flera. Eh, det, ena var, det, det första var att höja pensionsnivåerna då. Eh, genom att den allmänna pensionen, avsättningen till den ska gå från de 17 som det är idag till 18,5 och sen också att eh, det ska finnas då en gas i pensionssystemet på samma sätt som det finns en broms. Eh, och, eh, och det där pratas det och debatteras ganska mycket om och det handlar ju om att i pensionssystemet i goda tider när det går bra och det finns mycket överavkastning då kan man liksom eh, då kan man gasa på eh, och dela ut lite mer och när det går tuffare så kan man dra lite i handbromsen och betala ut lite mindre. Eh, så, uh... Jag fick faktiskt frågan här om dagen om det är så att den här expansiva finanspolitiken mm. som man kallar det kommer påverka riksbankens beslut om att sänka räntorna. Mm. Det tyckte jag var en intressant fråga. Mm. Eh, Hur men du då? då? Jag tror spontant att det snarare är så att Riksbanken känner sig tacksamma att mm. de får lite hjälp ja. från finanspolitiken nu för att de inte ska behöva bromsa riktigt så snabbt så att det liksom eh, kommer ner på för låga räntor för snabbt innan omvärlden liksom har hängt med. Just det. Så jag tror snarare tvärtom att finanspolitiken kan spä på lite grann så att inflationen hamnar lite mer där. Vi vill ju inte att den kommer längre ner nu, liksom, utan nu vill vi ju att den är kvar runt 1,5-2 Eh, och därför tror jag att det inte kommer att påverka mer än det vi vet. Tvärtom tror jag då att det kommer att göra så att vi inte får se ännu fler mm. ja, Men jag tror fortfarande på de tre som har kommunicerat. Ska vi säga då också att eh, finanspolitik, politikerna som styr, uh -huh. penningpolitik, Riksbanken. Precis och mm. stark reko lyssna på förra veckans avsnitt med Stefan Ingves. Mm. Ja men lyssnar frågor. Jag vet att du har fått något intressant. Mm. Jonathan skrev till mig. Skrev så här. Hur brukar du hitta analytikers förväntningar på diverse nyckeltal för ett visst företag? För man brukar ju ofta tala om att rapporten kom in under förväntningar. Den kan ju komma över också. Men vad var förväntningarna eller vart hittar man dessa innan rapportdag? Mycket bra fråga. Mm. Jag kan verkligen förstå att folk är förvirrade för den. Ja, det är... Vad hittar du då? Jag använder Infront. Mm. För er som inte känner till så är Infront ett handelssystem där vi hämtar data och estimat för både aktiemarknaden och finansmarknaden i stort. i allt från mikro till makro. Väldigt eh, användbart och eh, matnyttig information. Eh, men jag konsumerar också väldigt mycket nyheter mm. där förväntningarna skrivs om. Eh, särskilt för vissa bolag inför rapporter där det finns, eh, eh, vad heter det? Bevakning. Precis. Eh, också analytiker kan ibland eh, skriva om förväntningarna. Mm. Det finns ett bolag som heter Pinpoint Estimates. Just det. Där har vi också lite förväntningar. Mm. Men det börsdata är ju Börsdata också det. Börsdata mm. har också det. Eh, men, men Infront är väl det som vi Ja, ja men precis, som vi använder mycket och särskilt också, vi brukar titta på det för say, inflationssiffror och så. Här mer liksom, bolagsspecifikt så finns det ju eh, det med. Men, men eh, jag brukar, och jag skrev det till Jonathan också, att det jag mest brukar göra är att vet man att det kommer en rapport imorgon i ett specifikt bolag så gå in, om du använder appen eller sajten på den aktien du är nyfiken på, kolla under nyheter, mm. nyheter och mm. forum heter det. Så listas ju eh, det här nyhetsflödet då och då är det precis som du är inne på, då brukar det dagen innan skrivas från Finnoir eller Nyhetsbyrån Direkt eller någon av de här som brukar liksom sam sammanställa de här estimaten och säga att eh, man tror att det kommer bli eller man tror att det kommer bli så. Så att det är Då brukar faktiskt det vara en konkret siffra. Liksom, ja. här, på intäkterna tror man det här, på kostnaderna tror man det här, på marginalerna tror man det här. Ja. Jag tycker det är, det är en himla kul grej att göra för att när rapporten sen kommer nästa morgon ofta så är man liksom lite förberedd. Då har man, man har en känsla för att ja, vinsten skulle bli 100, den blev 102. Mm. Ja, bra. Mm. Eh, och, så, så det där kollade innan. Mm. Det är mycket så här, jag tänker också med estimater, prognoser, det låter så fancy att det är svårt att hitta och så, men ofta är det inte så, så himla svårt som man tror. Nej, men det beror på liksom hur långt innan man försöker hitta det. Det är ju mm. väldigt svårt att få någon, något av de här estimaten en månad innan de släpper rapport. Ja, men precis. Det kom ju, de här sammanställningarna brukar komma väldigt tajt på om det är kvällen innan eller någonting sånt, eller dagen innan. Eh, och sen som du var inne på här så, så finns det också en del så crowdsourcade eh, estimat eh, och, eh, och de, det är möjligt att de liksom finns under längre tider, men ofta brukar det vara ju närmare man mm. kommer, eh, desto Desto mer koncentrerat mm. blir det såklart. Men, men alltså det är ju ändå en väldigt liksom, central del i hela aktiemarknaden med tanke på att det är ju ofta det marknaden reagerar på Verkligen. om det är över eller under förväntningarna. Mm. Eh, och det tjatar ju vi om hela tiden, kom in överförväntningar, och underförväntningar. Samma sak med alla de här makrotalen. Mm. Så ja, så gör vi. Men man kan ju faktiskt för både infront och börsdata och pinpoint och alla dem. Jag tror pinpoint kostar nog ingenting. Men infront och börsdata, det är ju kostsamt. Ja. Där köper man ju en licens för att få ta del av Precis. all den här eh, datan. Ja. Så det är ju någonting som vi har i vårt jobb. Eh, men man kan såklart ha det Privat också. Precis. Även om det då kostar. Men man kan ju faktiskt göra egna estimat också. Det kan man göra. Och det hänger lite ihop med Jonathan hade en följdfråga ja. på det här. Där han säger så här då. Sen tänkte jag även fråga hur du brukar gå tillväga när du gör framtida estimat för ett företag, alltså till exempel en omsättningstillväxt på 10% per år, grundar sig den analysen på historisk omsättningstillväxt samt hur branschen och företagets möjligheter att växa på marknaden ser ut? Och det här tycker jag är en delikat fråga mm. och, och i mitt svar till Jonathan här så sa jag att eh, jag ska utveckla det här i podden så det måste jag göra nu. <laughs> det här... Ja, men det är inte så himla lätt det här tycker jag för att man kan göra det här hur enkelt eller hur avancerat som helst. Sitter man som analytiker så skulle jag tro att man, har, eller att man gör det väldigt mycket mer avancerat än vad jag skulle göra för jag har inte den tiden eller kunskapen heller tror jag och kan titta på hur många parametrar som helst för det är klart att man kan kolla på historiken och se att ett bolag ja, men de höjer sin omsättning 10 hela tiden eh, varje kvartal. Men det är ju egentligen ointressant när vi ska titta framåt för då behöver vi se vad är det som säger att det ska bli 10% nästa gång eh, och då kan det ju finnas massa olika faktorer man ska väga in i det här. Eh, så det här, det här är ju någon form av gissningslek eh, och, eh, och där man får gå till sig själv och försöka använda eh, den informationen som finns att inhämta eh, och sen se om man kan lägga på någon ytterligare liksom egen magkänsla på det här. Eh, så... Jag tror man ska testa sig fram och jag tror att för ett bolag när man har gjort ett tag för det kan vara tillägg till det vi pratade om innan att titta på estimat innan rapporten. Eh, om man tar det till nästa steg så börjar man sätta ett eget estimat för då blir det ännu roligare att se när rapporten kommer dagen efter och se hur man prickade det här. Mm. Och man behöver inte göra det så himla seriöst utan bara börja med att göra egna estimat på omsättning, vinst Eh, som ta någonting till om du tycker att det är kul. Få igång igen eh, verksamheten. Ja men lite, för då tror jag att man kommer bli bättre och bättre på att lära känna det här bolaget och se säsongsmönster och eh, se liksom, ja men läsa saker i vd-ord eller eh, från månadsstatistik som kommer eller annat som händer som gör att eh, man får en liten känsla för att nu borde det nog kunna bli så här. Eh, det här är ju en konstform. Mm, det är men... ingen vetenskap. Nej. Men, men jag tror lite som du var inne på att analytiker och sånt sitter väl oftast Oftast har de ju färdiga finansiella modeller ja. där de egentligen bara knappar in eh, siffrorna och så de får eh, en ny prognos. Eh, men jag brukar faktiskt använda mig av k mm. eh, För det kan man använda på i princip alla vet, ja, intäkter, kostnader, mm. marginaler. Hur de är. Och Det handlar ju då alltså om hur mycket de i snitt har växt under en viss tidsperiod. Mm. Och jag brukar då kolla på både tio år, fem år och tre år mm. om det finns så mycket data, mm. det kan ju ibland vara lite kämpigt. Um, och sen göra, bilda mig liksom någon form av uppfattning eh, på det, men mm. som du var inne alltså man kan ju göra det hur komplicerat ja. eller inte som helst. och det, svår, det svåra med, med kaggen då, eller kagen, kaggen, eh, kaggen, kaggen, eh, som den genomsnittliga årliga liksom avkastningen då eller ökningen, tillväxten, mm. eh, vad man nu vill säga. Utvecklingen. Utvecklingen. Eh, det svåra med det är ju då att det blir ett genomsnitt och eh, då kommer ju ett kvartal eller ett år någonstans då eh, lätt kunna liksom skilja sig från den. Men det som är, det som är nice med er, och det och det ska jag börja med nu när du tipsar om det, det är ju faktiskt att Eh, se då när det kommer rapport och se går den här i linje med det som har varit i historiska snittet eller inte mm. för det kan ju ändå ge ett signalvärde. Ja men jag tycker verkligen att det är, det, för det typ. är ju precis som vi var inne på, alltså just eftersom att det är ett snitt mm. så avvikande år, alltså det är ju till exempel väldigt många bolag som har haft väldigt märklig Eh, vad, vad ska man kalla det, märkliga finansiella resultat under pandemiåren mm. och strax därefter ja. där man känner att allting är bara helt, det är jättesvårt att titta på, på den tidsperioden på ja. jättemånga bolag tycker mm. jag för att allting bara Svåra vänder sig liksom upp och ner, vissa bolag gick bara liksom ner i botten medan andra bara mm. eh, Och det är ju fortfarande så att det är ganska nära om man tittar under en fem femårs Period liksom. Ja det är det verkligen. Och det är därför som vi har börjat göra de här tio åren, för jag vill mm. verkligen se hur det såg ut innan också. Men det finns så många bolag som, eh, där det på tio års sikt har hänt ganska mycket. Mm. Så att där får man ju också bilda sig en egen uppfattning. Eh, men sen finns det också diskonterade kassaflöden. Eh, och där eh, finns det väldigt mycket på Youtube, vill jag tipsa om. Mm. Om man vill lära sig hur man gör ett sådant. Eh, det använder många analytiker så. Ja. Det är ju en eh, populär modell, eh. mm. man fick lära sig i skolan eh, Men som sagt, det här är ju väldigt tidskrävande och därför kan jag ändå erkänna att eh, jag gör det väldigt sällan eh, på, egen, på egen hand Testa dig fram! Testa det fram! Tro det på man dig man själv! Ja. ja, det var vi inne på förut tappa, Hitta glädjen! Hitta glädjen och tappa aldrig tron på dig själv ja. Eh, det är allt för idag. Mm. Eh, tänk på att det kan svänga hörni, det vet vi ju nu. Att spara i fonder, aktier och andra värdepapper har historiskt sett varit ett väldigt bra sätt att få pengarna att växa. Men vad som händer imorgon, det vet ju ingen. Så det kan gå både upp och ner och det är alltså inte säkert att du får tillbaka pengarna du satte in från början. Ha det bra! Ha, ha det bra!